Jag är Mr. Kök and Mary, så idag ska jag skapa nudlar. Nudelskapning med Mary. Det första du behöver är nudlar. Och en knife. Who can say where the road goes now? Nudlar. Det är så jävla fräscht alltså. Man får ju fan stånd. Så ser jag, ska vi göra två portioner. Vi ska göra den här först, sen den. Och så ska man här på pulver. För... efter man har kokat dem, då tar man den här. Ser ni? Hela nudlarna så här. Ta kastrullen och vänd den upp och ner. Så sen lägger du dem i tallriken där då, när vi är klara. Och sen är det bara att servera. Jag har chopsticks där med en Anders sked och gaffel. Jag tror du menar Harry Potter-pinnar. I hope you like my new outro, sucka!